Det är bra så. Jag tog en fel. Ja, men då byter du. Då tar du en annan som ser rätt ut. Men det måste vara en sån. Ja, leta efter den då. Nu ser du ingen. Det finns där någonstans. Fortsätt att leta för så. Där. Bra, snyggt. Det är typ som man öppnar Kinderägg fast man inte gör det, eller hur? Ja, ungefär. Men... Det var den klar. Då ska jag bara ha en sån här. Den här då. Can you do it in English? Can you do it in English? Yeah. Yep. 8, 7, 8, 9, 10. Okay, so what do you need now then? Huh? What do you need now then? Now we need 2 of these. There. Take 1 of these. Oop, Oh, oop. oh. There, done. You sure? We need 1 of these. 1 of these. Sure? Okay. And what's it going to be then? Car. A car. Okay. There need a big car. Aha. No, it's gonna be car then. Right. Oh, no, it's on in building. 1 of these. You sure we need this? One of these again. Go. Stop. Oh no, I done wrong. Oh. Let's see what. Vem är det som sjunger då? Who's singing? Bruno Mars. Vad är det här? Det tror jag inte. Fan. Jag ser inte hade. Vad pysslar du med? Okej. Den sån. Okej.
You sure I need one of these? Well, you got the book. I don't know. Oh. And 2 of them. It says 2. Okay. Good. Just you need to check. Hey, Mom. You hear this song? Hey, brother. Na, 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 na. Hey, sister. Na, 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 na. Hey, to Esther. Hey. Vem sjunger den då? Kommer du ihåg den? Va? Vem är det som sjunger den? Eller vem som har gjort den? Vet du det? Vet du? Nej, det är inte så lätt att veta. Avicii. Avicii? Mm. Nej, det är biffen. Jag kan pipa. Ska vi fortsätta med det vi gör? Den här ska vara där. Jag vet vad det är. Jag behöver inte ens titta. Du är lite tokig. Ha ha ha. Huh. Jag did not feel. Då får man göra om. Det som är så bra, vet du. What's wrong then? Huh? What's wrong? You know this? That's going out. Okay. First of all, look at a picture. Aha! You put it in the wrong side. Yeah. Oh. Okay, we'll have a little short break then and fix it. We'll be right back. Okay, we're back. Okay, we're back. Can't even believe I can do this. Nu gör det helt... nu vet du vad det är. Vad är det? Det är de här klossarna. Det är det. Åh! Aha. Ja, detta. Och sen är jag klar, men då behöver jag byta golven. Det kärrar. Så kan du det? Ja. That's the car. I think it looks like a little tractor, isn't it? Sure is a tractor. Mm-hmm. Sure. That's true. Good job, Mom. I thought you said something about the wheels. And the wheels were really good. The wheels really good. Ska du sätta på dem då? Mm. Då ska vi se. Har vi hjälp? Så. Jag säger så som lilla. Jag sa lilla hausen. Lilla hausen. Lilla. Lilla hausen på bergen.
tar en till då. Så det är det. Snyggt. Woo, snyggt! Måste jag ju få se hur den ser ut också. Kolla. Snygga grejer. Tjusigt, eller? En sån. Här kommer det mycket då. Nu behöver jag dig. Nu behöver jag dig. Nu behöver jag dig. Och nu behöver jag dig. Där. Då ska vi se här. All right, let's see them. Yes. Mom, I'm going to say to my friends that we're going to a Chillalone party cake. Can I, please? Well, I'm sure they will see that when they come, won't they? Yeah, sure. And why do they come then? Because it was my birthday. And how old are you? 6. 6! Woohoo! But I did. Tror du här okej? Och den har gått sönder. Det är bra. Okej. Men då ska vi ändå köra. För jag bara lite tittar in och är jätterustig. Är det? Vad ska vi göra åt det då? Oj. Det där var dukat. Är du glad jul? Jag är snart så. Jag vill bara säga här. Wow. Wow, det var en sida kvar. Jag sa det. Okej. Där vet jag. Jag ska använda några små grejerna till. Well, isn't that supposed to go on top of the other one with the wheels?
Is that? Mm-hmm. Sure it's like that? Mm-hmm. And then are the wheels supposed to go on there? Oops. Yeah. Nej. Har Maria ser... Har Maria... Ja. So you done then? Va? Are you done? Ja. Ooh. Nice work. Shall we have a look at what you done before? Yeah. Maria. Look. Oh, what's up here then? Wow. Look, Jordan. Lots of things in here. Oh, and the big stuff. Big stuff. Ooh.